6. Rita i ett koordinatsystem en rät linje vars riktningskoefficient är 3. Ni får bestämma helt enkelt var ni vill börja i y-axeln. Och då tänker jag att jag ska börja i 2:an. Så gör jag så här. I 2:an. I negativ 2. När det är jag. Sen jag skulle. Riktningskoefficient skulle 3. Så jag går upp en där. Så har jag en där. Och sen jag har också naturligtvis ha många punkter där. Där är punkt också. Och lite till där uppe. Och ange ekvationen för den linje du har ritat. Så där. Och m är negativ 2. Och riktningskoefficient eller k-värde. Alltså detsamma. Riktningskoefficient, k-värde, lutning, ökningen eller minskningen. Och sen, det är nästan, det är jättekört barn, har olika namn. Det har jag hört många gånger som svenska lärare har sagt till mig många gånger. Så jag använder det, kört namn har många namn eller olika namn. Men det här är k-värde. Riktningskoefficient är k-värde. Så om man använder den nu då. För min till exempel är y är lika med. För mig det är 3x minus 2. Använder ni en annan m-värde. Så kan ni börja med till exempel 1. Och sen 1. 2, 3. Det här är parallella. Så har ni ettan istället här av negativ 2. Eller vill ni att det ska gå igenom origo? Så det ska vara här. Så. Sen 1, 2, 3. Så har vi där. Och där är också parallella. Det är olika. Det är jättemånga. Så det ska vara 3x där. Det är upp till er.